Men någonting som man har hört, som man hörde mycket under den perioden, just under det kriget, och någonting som har upprepats mycket under de senaste månaderna, det är ju det här med och det kom upp väldigt mycket då 2008 också, Rysslands möjligheter att skydda medborgare utanför Rysslands gränser. Det var då, tror jag, som vi verkligen började höra talas om det. Jag har en liten presentation laddad här för att ge en liten bakgrund till Kaukasusregionen. Så vi kommer till att flika in i den här diskussionen om den gamla den gamla sovjetiska sfären och den postsovjetiska sfären idag. När man pratar om Kaukasusregionen så är det en region, ni ser här, orange markerat centralt, mycket, mycket strategiskt placerad. På den här landbryggan som förbinder Europa och Asien. Och på den ena sidan ligger Svarta havet och på den andra sidan ligger Kaspiska havet. Och Kaukasusregionen, ja, Kaukasusbergen, de har ju då gett namn till den här regionen, och det är en bergskedja som högre än Alperna går tvärs över den här landbryggan. Och det är klart att det är ett område som är väldigt intressant strategiskt och som ligger väldigt nära, så att säga, på kartan Ukraina och Krim, och som är norra Kaukasus, en del av Ryssland. På den södra sidan har vi då Georgien, Armenien och Azerbaijan. Tittar man på vad det är för länder som är involverade här, så är det Ryssland och Georgien, Armenien och Azerbaijan. Det är alltså de stater som finns i Kaukasusregionen. Och det är stater som har svårt med samarbetet, mycket komplexa kontakter. Ryssland och Georgien har inte diplomatiska förbindelser sedan kriget 2008. Och Armenien och Azerbaijan har inte heller diplomatiska förbindelser. Här finns några separatistregioner, alltså regioner som har försökt bryta sig ut ur sina moderstater. Vi har redan hört två stycken nämnda här, Abchazien och Sydossetien, som alltså har erkänts som självständiga stater av Ryssland. Och sen har vi också då Nagorno-Karabach, en annan separatistregion som då juridiskt sett tillhör Azerbaijan. Jag vill bara peka på ett par dimensioner när man diskuterar Kaukasusregionen. Och det här med arvet från Sovjettiden. Ja, någonting som är väldigt viktigt i den här regionen, det är den här väldiga, ska man säga, territoriella komplexiteten som man har ärvt från Sovjettiden. Där då de gamla unionsrepublikerna har blivit självständiga länder, men sedan har man då autonoma, forna autonoma områden och autonoma republiker i stor mängd, som ni ser här på kartan. Och Georgien har då Abchazien, Adjarien och Sydossetien. Något som också är viktigt att känna till för att förstå utvecklingen här, eller förutsättningarna, det är att det är ett etniskt oerhört blandat område. Och det här rör sig alltså inte om ryska dialekter, utan det här är kaukasiska språk, det är turkspråk, det är alltså språk som inte alls är besläktade med ryska, etniska grupper som alltså står väldigt, väldigt långt ifrån de slaviska. 50-tal olika grupper. Och till den här territoriella och etniska komplexiteten kan man då också lägga en
väldigt religiös komplexitet. Här är då flera kristna kyrkor, olika ortodoxa kyrkor, den armeniska kyrkan och olika inriktningar av islam. Tittar man då på den brytpunkten där, slutet av sovjettiden, början av den postsovjetiska perioden, så var det en oerhört turbulent tid i Kaukasusregionen med olika politiska, etnopolitiska konflikter. Mest känd kanske konflikten i Tjetjenien. Resultatet, ja, ungefär 1 miljon människor på flykt. Och då frusna separatistkonflikter som fortfarande inte är lösta. Och väldigt många människor som fick sätta livet till. Bara i Tjetjenien räknar man med kanske 250 000 människor som dog. Så att, oerhört svår utveckling. Ytterligare en sak skulle jag vilja bara nämna i sammanhanget som är viktigt att tänka på. Det är att det här är en viktig transitkorridor för de stora oljerikedomar och gasfyndigheter som finns i Centralasien och Kaspiska havet och Azerbaijan, som då transporteras genom pipelines genom Azerbaijan och Georgien. Och man kan se också på den här kartan sträckat en Nabucco pipeline för gas. Det är ju intressant i sammanhanget när vi funderar över gasen från Ryssland, hur den transporteras ut. Det är klart, kontrollen över den här Kaukasusregionen är ju väldigt viktig, och det är klart att det är någonting som Putin är i allra högsta grad medveten om. Jag tänkte bara peka på ett par olika saker som är på gång i regionen om man tittar på vad händer, om man tittar på nyheter. Bara i förra veckan var det stora demonstrationer i den här utbrytarrepubliken Abchazien som ledde till att oppositionen tog sig in och tog över presidentbyggnaden. Presidenten har fått avgå liksom regeringen, och det kommer nu nyval. Armenien är Rysslands främsta stöttepelare i Kaukasus, och Armenien kommer till att gå in i den här nya unionen, tullunionen, som Putin håller på att bygga upp nu med Ryssland, Kazakstan och Vitryssland. Och där vill Armenien också gå in. Eftersom det är ett land som sitter klämt mellan Turkiet och Azerbaijan. Georgien däremot tittar västerut och kommer nu, om inget oförutsett inträffar, i slutet av den här månaden att underteckna ett associationsavtal med EU. Det var ju det här avtalet som diskuterades i Ukraina och som utlöste så mycket av konflikterna där. Georgien också försöker komma in, närma sig NATO, och nu i Wales så kommer det här med frågan om en membership action plan för Georgien att diskuteras. Och slutligen skulle jag bara vilja nämna då Sydossetien, som är den region som kanske ligger närmast på tur att gå samma öde till mötes som Krim, det vill säga att tas upp i Ryska federationen. Sydossetien förbereder redan ett program om hur man så att säga ska nu efter nyvalet som kommer att hållas i sommar att ta stegen mot att så att säga bli en del av Ryska federationen. Så här är väldigt mycket på gång. Det
de här länderna och regionerna skiljer sig ganska mycket sina olika ansatser. Men här är flera olika utvecklingslinjer som vi kan komma tillbaka till under diskussionen. Så att jag tror att jag stoppar där.